Vi gaminggrannar åker hem till er för att kolla in era tv-spelsamlingar. Häng med oss på resan, för nu kör vi! Tjena allihopa, välkomna till gaminggrannar. Nu är det äntligen dags för en ny del i vår serie Spelsamlaren. Den här gången blir det en liten lättare version utav det, då det var så att när vi var hemma hos Andreas, den förra spelsamlaren ni fick se, fick vi reda på att han har en kompis som också heter Andreas, och han har ett väldigt unikt objekt i sin samling. Och detta var vi självklart nyfikna på att titta närmare på. Han har en samling också som inte han tittar så nära på, men just det här objektet som ni ska få se nu. Du vet ju att jag har gaminggrannar på besök här, va? Hej hej! Dave säger hej. Du... Vi tänkte om vi får komma och kolla på ditt Zelda Gold Pack. Bara ditt Zelda Gold Pack. Då kommer vi över och kolla på ditt fina Gold Pack sen. Ja, bra. Hörs vi. Hej. Han sa ja alltså? Ja. Ja. Han var nyvaken men han sa ja. Just. Han bor precis nära dig då och vi ska gå och kolla på hans Zelda Gold Pack till Super Nintendo. Och vi har aldrig hållit igen på riktigt så att... Det är inte säkert du får hålla henne i någon. Nej, du får se den på riktigt. Nästa på tapen. Det var härligt. Terapi för mig att ta den där så jag kan gå dit och känna på den. Ja, nu är jag alltså kvar här hos Andreas, spelsamlaren. Och han har då en kompis som ska ha ett Zelda 3 Big Pack. Och det vill vi såklart spana in, eller hur? Ja, jag menar. De här är ju extremt ovanliga. Man vet väl inte ens hur många exemplar som finns i hela världen. Så att nu har vi chansen att se ett, så vi tar den. Så vi går dit nu och ser vad vi hittar. Ja, tjena. Vi står utanför din port nu. Ja. Gör så. Gött, vi tränger oss på här. Var det okej att vi kom, eller? Det var okej. Ja. Hoppas inte han är rädd för oss. Tja! Tjena! Välkommen till gaminggrannar. Få en kamera uppförd i ansiktet. Tack så mycket. Ja, du har alltså ett gold pack. Yes, det stämmer. Ska vi kila in och kolla på det eller? Det kommer jag. Härligt. Gold pack, gold pack, gold pack. Ja, då är vi hemma hos Andreas. Ja. Tack så mycket för att du släpper in oss. Det är alltid fascinerande att folk kan släppa in oss. Att de vill. Men då ska vi se, nu har vi hypat den här då. Bring the gold pack. Oh yes. Där ligger den. Det är nästan lite så här. Oh, jäklar vilket skick du hade också. Wow. Holy smoly. Men först och främst, vad är det här för någonting då för folk som inte vet det? Det är då en speciellt svensk utgåva med A Link to the Past i. Svensk utgåva det. Och sen är det en svensk guide som följer med. Värde 98 kronor tror jag. För det med utan extra kostnad. Men det kom bara i Sverige alltså? Det kom bara i Sverige. När såldes det, alltså, eller vilket sammanhang, den såldes bara ute i butiker så, eller? Ja, så vitt jag vet så såldes den i butiker. Och första gången jag såg den var sommaren 97 tror jag. I Stockholm, Stor och Liten och sånt där. Okej. Okay. Så att sen dess har den sålts vad jag vet. Och den är väl, jag vet inte hur många exemplar det kan finnas men det är... Den är inte numrerad? Nej, det är det inte. Men det är ingen som vet hur många som finns va? Nej, inte, jag har inte hört någon siffra alls. Har inte vi hört någon bakgrundshistoria om det här någon gång? Att både Super Metroid Big Box och typ med Zelda, att det var för de hade kassetter kvar på lagret och ville bli av med dem. Och så tillverkade de här Big Boxarna för att typ, ja men nu försöker vi sälja dem för att de säljer inte längre. Jag tror det är någon liten sanning i det. Men känn på den här, jag känner på den här. Kolla, känn vikten. Ja, men alltså, den är tung som ett kilo lätt. Guiden som väger så jag kan mycket. Guiden och manualen. Så sen är det lustigt att det står ju på engelska, men så har de liksom printat på svenska grejer och ja, den är ju... Men det är lite coolt att Sverige fick en unik Zelda 3 för just ett spel som är, det här anses vara ett av världens bästa spel, det är väl ingen snack om den här saken egentligen. Faktiskt. Men alltså, hur länge har du haft den? Den här köpte jag på Tradera för 2004 eller 2003 tror jag. Så sen dess har jag haft den. För? 700 kronor. Oh, jäklar! Vi kan väl... Okay. Någon...
Då är det kul att snacka om vad den är värd idag, och det är väl jättesvårt att säga. Men... Alltså, dels är den ju så limiterad, man vet inte hur mycket som finns, och dels är det ju ett sånt bra spel. Ja. Vilket gör att den är väldigt eftertraktad. Men det låg ute en för ett tag sedan, vet jag, på NESDB och lite annat. Mm. Och den var lite solblekt. Hela den här var helt solblekt, den här sidan tror jag. Mm. Okay. Jag tror den har befunnit sig på Club Nintendo faktiskt och stått i monten där. Därav har den blivit solblekt. Ja. Och den vet jag i alla fall kom ut på i alla fall 27-29 000 någonstans där. Det har ju gått två eller tre auktioner som har gått på Tradera för runt 14-15 000. Ja. Mm. Jag vet inte om alla har blivit genomförda dokument. Nej. Och hur länge sedan var det då? Är det några år sedan? Ett år sedan. Okay, senast. Det var ungefär ett år sedan som det var. För det känns ju alltså det känns som retrospel har verkligen senaste året bara stiger i priser. Ja, ja. Så att den, skulle den åka på att Tradera idag då? Men det vill säga, så här, jag skulle i alla fall säga att det är bra skick på den. 25 000 lätt plus. Lätt i alla fall. Yes. Men du kommer nog aldrig sälja den här, tror jag. Det kommer den gå. Nej. Precis, den här kommer ju bara öka. Känns ju inte som något annat. Ja, det känns som att du gillar Zelda när man kollar in din hylla här överlag också. Mm. För det står dubbletter och jag vet inte. Guldkassetterna och här och här. För vi såg, du hade den här också. Kan bara ta, nämna lite här. Du hade Zelda Ocarina of Time. Är den australiensk? Eller hur är den här? Den är guldutgåva. Jag tror kassetten är, vi behöver inte öppna den här. Men det är guldkassett också, va? Eller hur? Det stämmer. Det, och den utgavs ju bara i Australien. Mm. Tror jag. Det är en PAL-version. Den är riktigt... Precis, den är ju PAL, men med första anblick skulle man ju tro att den är amerikansk utgåva faktiskt. Precis. Den ser faktiskt ut som det. Men det släpps ju bara av Australien och så. Ja. För den amerikanska ser ut så här, fast det inte är guld. Då är det mer, ja, det är guld men inte glansigt guld. Skillnad på guld och guld. Då hade man Jonas Mask här också. Inplastat var den, va? Inplastat. Ja. Riktigt läcker. Jag känner mig nästan, min puls går upp när jag håller de här grejerna. Det är tur att du har skyddsboxar på dem. Och så hade vi någonting, vi tar lite coola grejer här när vi står här. Vi såg här, oj, det satt hårt fast. Illusion of Gaia med t-shirt och grejer. Det här måste vara tyskt eller något säkert. Det är amerikanskt faktiskt. Det är amerikanskt, jaha. Tänk på mysigt att köpa den, den här hänger på sitt bok och bara ta den. Du kan få låtsas ta den nämligen. Okej, okay. Det här ska jag köpa. Nej, riktigt nice. Vad är det för storlek på t-shirten? One size fits all. Oh, det är en ganska bra t-shirt. One size, det skulle jag vilja se. Den är alltså stor. Den är American size. Men du ska se, den här kanske var innan American blev stort. Och det här är ju inplastat också, säger man ju. Ja, cool. Vad fick du för den här då? Får man fråga? Runt 500 kronor. Oj. På Tradera också? Ebay? Ja, just det. 2003 kanske. Ja. Mm. Det var innan det som sagt började... eskalera. Du får nog ta tag i det där. Men vad sa du? Det var ett av dina favoritspel. Ja, Illusion of Time då, som det heter i Europa. Mm. Har du några stycken också där? Ja, svenska utgåvan. Mm. Det är ett av mina favoritspel. Det är också A Link to the Past. Mm. Är det inte det spelet man åker på en flotte en gång och ska mata tjejen där? Ja. Jag satt fast där, för jag vet inte hur många timmar jag kom på att man skulle ge henne mat eller något på den här flotten. Det här var lite snyggt också, Majora's Mask, japanska då, med expansion pack. Det är därför den är lite tjockare. Mm. Det var snygg, riktigt snygg. Ja, tack för det här snabba besöket, Andreas. Jättekul att se en go-pack, och det var ju första gången vi fick kolla ett... Fick du hålla det, Andreas? Ja, men. Kan man inte kolla? Nej, jag klappar det. Ja, kan... Ska jag se att jag har gjort det? Ja. Tack så jättemycket, Andreas. Underbar samling. Ja. Vet du hur det är, va? Yes. Yes.